Hey, Gabriela Hetaya och välkommen till blogg Mundo French. Idag jag ska prata bara svenska med er så du kan titta hur mycket jag kan prata och hur det låter. Jag kan inte prata flytande svenska, men jag tycker det är bra för daglig konversation. Självklart, jag vill utveckla mig för framtid. Idag jag vill prata med er hur jag har lärt mig. Jag kan kanske ha tips för er. Kanske jag kan hjälpa dig om du vill lära inte bara svenska men också andra språk. Så för att börja, jag har lärt mig först engelska på Brasilien och det var mitt första andra språk. Efter det jag har studerat också tysk och tysk jag tror det var väldigt hjälpsam för mig för att lära mig svenska. För det finns lite de är liksom likadant svenska och tysk så det har hjälpt mig på början men inte så mycket nu jag vet mycket mer svenska än tysk. Jag började studera svensk med Duolingo app. Duolingo är väldigt bra för det finns några ord och uttryck som man använder på riktigt men det finns inte så mycket att utveckla med uttalande så ditt uttalande det är inte så du utvecklar inte så mycket med Duolingo tror jag. Vi flyttade till Sverige den januari 2018 och jag har börjat 5 månader av praktik på Linnea Universitet och när jag var här jag visste inte att jag skulle jobba här tills april, så jag var inte så intresserad av faktiskt lära mig svenska för jag tror det jag var här bara för att 5 månader och sen jag skulle gå tillbaka till eller åka tillbaka till Portugal och sen det var det med svenska. Men efter jag visste att jag skulle jobba här för åtminstone 1 år jag började att ta lite mer tid att lära mig svenska och jag har lärt mig för mycket när jag var faktiskt i Norge för det finns en lille tjej, en flicka som heter Amelia och hon är norsk så norsk och svensk de är likadant, de har väldigt många ord som de är kanske samma på ljud. Inte bara inte med skriv, men de är likadant med ljud. Så jag har lärt mig några ord. Jag hade att prata norsk, eller lite norsk, eller förstå lite norsk. Och det var väldigt bra upplevelse tror jag. Och sen efter vi kom tillbaka till Sverige för mig att jobba. Jag började en kurs en dag per vecka, bara 2 timmar per vecka. För medarbetare för Linnea Universitet och det var inte det idealet för bara 2 timmar per vecka för att lära mig mer grammatik. Okej, det är inte perfekt men jag var varje dag med studenter och med mitt kollegor för att lära mig svenska och jag lyssna varje dag och jag läser varje dag och jag tittar varje dag. Så det är förväntat att man lär sig snabbare och bättre när man bor här. Jag utvecklade mig, det var väldigt bra, men jag pratade för mycket engelska med mina kollegor, jag måste säga. Från den augusti till den mars denna år, 2019. Jag pratade för mycket engelska. Och de pratade för mycket engelska med mig. Och det var väldigt behagligt för mig. För bara engelska, det var okej. Men det finns en chans att jag får fast jobb. Och för mig att få den fast jobb, de såg till mig, och det var mars eller april den år, att jag måste lära mig svenska. Så de tycker att jag är bra och de tycker om mig. Med mitt jobb och allt, men de behöver att jag pratar svenska. Så det var vad jag behövde för att faktiskt gå och
Ja, det, jag måste göra det nu. Jag måste ta den andra steg. Så jag började att fråga om min kollega får att bara prata med mig på svenska. I början de glömde, och så det var väldigt normalt att de började att prata med mig på engelska. Och sen jag måste säga till dem, snälla prata svenska. Eller jag bara säger svenska. Och så de går och börjar prata svenska med mig. Det finns också en andra saker som jag har gjort som hjälpt mig på mycket med mitt ordförråd. Och det var att läsa böcker. Det är väldigt viktigt. Ja, på juli, så mitt semester, jag har börjat att gå till bibliotek och jag lånade böcker för att läsa. Och jag började med barnböcker och också lättläst böcker. Så denna böcker, lättläst, de är lite mer enkelt och ord är inte så komplicerade. Jag läst på, jag tror, mer än 10 böcker med lättläst. Barnböcker, det var för enkelt för mig. Barnböcker är väldigt, väldigt bra för grundnivå. Men om du är redan på en okej nivå, du kan första saker, då är inte så grundnivå, så du kan gå till lättläst. Så jag gjort det, och efter mer än 10 böcker, så det var för enkelt för mig. På början jag hade mitt mobiltelefon med Google Translator för att förstå böcker, så jag hade böcker i med min hand och sen Google Translator med kamera. De har samma tid översättning, så det var väldigt enkelt för mig för att se vad en uttryck betyder. Efter, som jag säger, efter några böcker, jag började att gå till normal böcker. En andra sak jag har gjort också, och jag tror det är väldigt viktigt för dig att förstå svenska, eller vilket språk du vill lära dig, är att lyssna på podcast. Och mitt första podcast var, det hette, vad heter den? Mordpodden. Och det är en podd om mord, helt enkelt. Och de berättar väldigt långsamt och väldigt tydligt. Så det är väldigt enkelt för du förstår vad de säger. Du måste leta efter en podcast som de har den lite mer långsam och tydlig uttalande. Så du kan utveckla sig. Så några veckor tidigare jag har börjat att också lyssna på andra podden. Och de är mest om dokumentär eller berättelse. De mest är för skräck, jag måste säga. Och det var väldigt bra för jag kunde börja att lyssna på andra accent. För här i Kalmar det finns en accent som de pratar inte så mycket R på den end av ordet. Till exempel Kalmar. Du lyssnar inte på Kalmar. Det finns en R på end av ordet. Men du lyssnar inte. Lyssnar Kalmar. De pratar inte. Och jag har lärt mig Kalmarien. Eller Kalmare. Way. Hur mycket Kalmar accent. Kalma. Som man säger, kalma. Jag tror det var faktiskt allt jag har gjort. Jag använder inte längre Duolingo. Jag fortfarande har den en gång per vecka kursen. Så jag är bra att förstå svenska när jag lyssnar på podcast eller när folk pratar med mig. Jag kan förstå okej, väldigt bra. Men grammatik är... Jag är inte så stark om med grammatik. Jag vet inte så mycket om preposition. Man måste använda i, på, om, av och så vidare. Så jag har mycket att lära mig. Och nu jag ska bara prata om 2 eller 3 ämnen som jag har frågat dig på mitt Instagram. Snabel av Mundo Frenchy. Om du följer oss inte, följer oss där. Det var någon som frågade om vad är det att bli
lärare. Och det är bra innan jag har mitt praktik här. Jag trodde inte att jag skulle bli en lärare. I Brasilien har folk sagt att bli en lärare var ett val. Jag bara säger nej. Nej, jag vill inte bli lärare. Det är inte för mig. Men nu jag tror det är bra. Jag tror det är bra för vad jag jobbar. De är väldigt bra jobbkamrater. Och jag har frihet för att utveckla mig i ämnet som jag tycker om. Så jag tycker om video och redigering och design, illustration och fotografi. Jag har tid att göra också video för dig, att titta på film och att lära nya saker. Och jag kan diskutera med min kollega om detta ämnet. Så jag tror det är väldigt bra för jag jobbar med saker att jag tycker om, som är medieproduktion. Andra frågor är positiva och negativa aspekter av att bo i Kalmar. Jag tror att positiva är det är en lilla men inte så lilla stad. Vi har allt vi behöver här. Vi har marknad, vi har ett slott, vi har köpcentrum och vi har universitet. Staden har en väldigt platt terräng, så vi kan cykla i staden väldigt enkelt. Och det är väldigt lugnt att bo här, för vi är inte personer som folk som behöver att gå ut varje fredag eller lördag för att göra någonting, gå på festen. Vi behöver inte det. Vi tycker att stanna hemma och titta på Netflix. Och när det är sommar, vi tycker om att ta vår cykel och resa någonstans. Så Kalmar är perfekt för det. Negativa aspekter tror jag att Kalmar är väldigt isolerad. För om vi behöver att resa någonstans, vi behöver ta 3 eller 4 timmar tåg till Malmö eller Göteborg eller Stockholm. Det finns en flygplats här, men det är väldigt lilla. De har bara flyg till Stockholm helt enkelt. Så det tycker det är bara den enda negativa aspekten som jag kan tycka. Jag vill bara att Hafa kom här och prata lite svenska för dig. Så ni får se hur det låter. Är det lite annorlunda än mig? Och du säger vad du tycker. Kanske i ett år eller någonting som där vi kan göra en andra video. Så du kan se hur mycket vi har utvecklat oss i ett år. Okej? Okay? Hej, jag heter Rafael. Jag är 31 år gammal och kommer från Brasilien. Jag är gift med Gabriela. Och vi flyttade till Sverige i januari 2018. Här i Sverige bor vi i Kalmar. Och nu bor vi i en husvagn på Stensel. Jag studerade inte så mycket svenska. Men jag använde en app som heter Duolingo. Och jag gick till SFI. SFI betyder svenska för invandrare. Jag vet att jag är inte på en bra nivå på svenska. Jag behöver att prata mer om svenska och inte så mycket om engelska. Och göra saker som Gabriela, samma saker. Som läsa böcker och lyssna på podcast. Jag hoppas att du har gillat denna video. Nästa video vi får prata om hur det går för oss, livet här. Vi har nya saker att berätta till dig. Hur går det med jobb eller medborgarskap, italiensk medborgarskap och så vidare. Okej? Okay? Så vi ses nästa video och puss och kram!